Men jag tänker så här, Ulf Kristersson bad om att få en jättejobbig position. Han bad om att få vara statsminister över en regering som Jimmie Åkesson vilken sekund han vill kan fälla. Samtidigt säger han att han inte tänker förhandla med Jimmie Åkesson. Det är en ekvation som inte går ihop, och det, att slippa den rollen tror jag kan vara skönt faktiskt. Tror du att han till och med själv förutsåg det här och tyckte att det på ett sätt var till det bästa att han fick nej? Jag tror inte han var säker på utfallet. Jag tror inte så många var särskilt säkra på utfallet. För varken Jan Björklund eller Annie Lööf har velat svara rakt på den här frågan tidigare. Hur de skulle ställa sig till det här. Men däremot tror jag att han kanske hade kalkylerat med att det inte var dåligt att hamna i den här positionen. För vad han har lovat är att försöka. Att det här berömda kaklet, att försöka nå det. Och det var ju faktiskt precis det som hände. Så nu har han kunnat infria sina löften, och Annie Lööf och Jan Björklund har infriat deras löften. Så på det sättet tror jag att han ändå kan vara nöjd. Och det som splittrade alliansen i den här frågan, det var ju förstås Sverigedemokraternas inflytande. Och du hör ju till dem som tycker att det är viktigare att inte ge Sverigedemokraterna inflytande än motsatsen, så att säga. Varför då? Därför att det är ett parti som pekar ut liberala idéer och värden som deras primära fienden. Och jag vill se ett samhälle där liberala idéer och värden präglar samhället. Och då tror jag att det är ett väldigt dåligt alternativ att samarbeta med ett sådant parti. Vi hörde ju nyss här PM Nilsson på Dagens Industri som lyfte fram det här att Sverigedemokraterna och alliansen tvärtom har väldigt mycket gemensamt i stora delar av den ekonomiska politiken, och att migrationspolitiken inte heller är någonting som är omöjligt att överbrygga, så att säga. Vad svarar du på det? Att ekonomiska politiken är frågor som Jimmie Åkesson kan förhandla bort på en kvart. Det är inte där hans strid står. Det är inte det Mattias Karlsson syftar på när han pratar om att strida eller dö. Utan de frågorna rör helt andra frågor, värderingsfrågor. Och det är de man måste orka ta ställning till om man ska vara beredd att förhandla och samarbeta med Sverigedemokraterna. Och då handlar det om helt andra frågor än rutavdrag. Då handlar det om abortfrågor. Då handlar det om att man vill lämna EU. Det handlar om att man vill styra public service i en bättre riktning med mer rätt åsikter. Alltså det är många frågor som skulle förändra Sverige i grunden, och som jag tycker vore en väldigt, väldigt dålig idé.